Känner du för att göra någonting konkret med dina händer? Eller kanske du har ett hantverksprojekt framför dig men saknar kunskap om hur du ska gå vidare? På Arbis erbjuder vi mångsidiga kurser inom slöjd och textilarbete, både för dig som är längre hunden och för dig som vill lära dig allt från grunden. Vi erbjuder verktyg och lokaler. Det enda du behöver ta med dig är intresse. Vi erbjuder också kring 700 andra kurser för alla åldrar. Kolla vad som är nytt och spännande på vår hemsida.